Hej och välkomna till Overcooked 2. I förra avsnittet så kör vi klart värdet. Och yes, idag ska vi gå vidare till. Vilken värld är det, Jesper? Två. Helt rätt. Ja, och vilken bana är det, Lukas? Det där är 2-1. Ja, ni ser, han kan räkna den här grabben alltså. Han kan det. 2-1. Vad blir det? 2+1. Ja. Throw. Press X to throw. Only raw ingredients can be thrown. Ah, så okej. Okay. Only raw ingredients can be thrown. Det är lite intressant. You're in my Fortnite car. Va? Ja. Okej, okay, Lukas själv, jag och Jesper ska teamworka. Oj, hallå. Måste ni kasta till mig? Jag tror vi måste kasta till dig. Whoop. Eller så... Alltså, du måste hugga. Okej. Men Jesper... Okej, okay, Jesper, please. Vi, jag tror vi måste samarbeta. Oh shit, jag kastar ner den. Är det här? Är det en potet? Ja, det är en potet. Lite pommes frites. Det gillar vi. Kan du kasta? Kan man hålla inne för att göra typ så här... Jag brukar bara trycka, tror jag. Men du kastar så långt, eller nej, det är Jesper som kastar långt. Ja, typ. Vi behöver ingen mer potäterna. Ja, vi behöver kyckling nu, så. Så. Nej! Oh shit! Aj, you are real sus. Behöver ni mer potäterna, eller? Real sus, yeah, you sus. Jag är glad att jag inte behöver göra någonting, typ. Ja, så du bara hugger och kastar, typ, egentligen. Men alltså, vad gör vi? Nej. Vi gör ju inte så mycket mer. Egentligen. Oj, tack. Oj. Den här kan du lämna in, Jesper, till och med. Är det så här det ser ut på McDonald's? Jag tror det, alltså. Det här måste vara McDonald's in real life, sus. Jo, det finns tallrikar här, Jesper. Hej, jag har inget tugga. Ja, men vi har inget att... kolla marken hos oss. Eller jag hade... Okej, jag kan ställa ner. Vi behöver kyckling nu här. Så, här får du. Ta det som ett ja. Vänta, oj, vad gör jag? Det är bättre att ta tallriken, Jesper. Din lilla sass. Kyckling, potatis. Och lite ris. Är någon tal? Ja, potato. Give me some kyckling, yes. With the chicken, ja. Yeah. Oh shit, vi har ju typ ingen tid. Inte hur mycket behöver vi? Jag tror vi är klara. Jag vet inte. Oj, sorry. Men jag tror inte det kommer vara skitsvårt nu, helt plötsligt. Nej, det känns inte som det var. Vänta, varför kastar jag den? Tänk så här, va? Vi kan få ut den här. Nej, det finns ingen. Det finns inte. Jag såg det. Kom igen. Oj, suveränt. Tänk nej, jag tror inte du fick den. Vi fick den. Ja, men vi fick den då, så det är lugnt. Ja. Gött. Nice. Härligt. Ja. Det går ju som på räls där. Ja. Jag behöver faktiskt inte... Jag ska ändra chef nu. Okej. Jag gjorde faktiskt det själv. Ja. Ej. Det blir skitbra då. När jag är cool chef nu för fan. Har du en ny chef nu? Oh, 620. Den här mannen är kärd alltså. Han är kärd. Ja. Nice. Japp. Hallå. Jag ryckte continue utan att ni sa till den här gången. Det var ju faktiskt väldigt bra. Suveränt. Ja. Eller hur? Ja, väldigt. Oh shit, nu ska vi göra mycket i det. Pasta. Någon får vara ansvarig för pasta. Ja, jag kan vara pasta guy. Du är pasta sömban. Steka rimpen, eller vad det är. Hummer. Din samma dummer. Adrian, du får vara pasta sömban. Jag är pasta guy. Eller vill Jesper vara pasta guy? Nej. Jag kan vara lite allt möjligt. Ooh, man ska ha... Never mind. Oj, eller you mind. Ja, det här, kan inte gå bort pasta. Dit ju. Vad är det här? Okej, vi lägger den här. Ta bort den! Var är den? Jag såg inte. Det är biff. Det här, den här banan kommer bli kaos, känner jag. Har vi några plates? Jag kastar bort det. Kom inte så långt. Vänta, vi behöver... Lite pasta. Här har vi en mir.
No. Men han var lite svår faktiskt. Ja, jag känner det. Alltså, den här kan bli svår var han lite, men den var lite trixig. Ja, jag förstår vad du menar. Någon dog. Ja, jag tappade bort en mil. Jag trodde man inte kunde... Jaha. Jag känner att jag typ inte gör någonting. Nej, så man känner så ibland va? Så är det. Jag kastar lite skit i er. Tack, tack. Känner när jag börjar, då gör jag någonting i alla fall. Ja, minimalt, men liksom... Das epic. Ja, men det vi behöver tallrikar, känner jag. Vad får vi tallrikar? Jag kör minimalist. Och vad har vi tallrikarna? Ja, det var det jag undrar. Men hallå. Där är tallrikarna. Oh. Vad är dirty tallriks? Vad är Joe? Okej, okay, jag drar. Hey, jag la en sån på Gab innan. Gjorde du det? Ja, jag sa knack, knack. Och han bara, vem där? Och jag bara, jo. Och han sa, jo, vem? Got him. Ladies and gentlemen, we got him. Jag skickar över lite biff, känner jag. Jag känner att jag kan göra så här. Kom igen, bli färdig nu. Så jag tackar. Jag kastar den på dig. Okej, vi behöver biff som jag ser just nu. Om man säger så. Jo, men det är så jag ser det typ också. Men jag kastar lite biff på er. Tack. Så är det här var lite tillagad pasta. Kom igen nu, bli färdig. Tack. Oh shit, jag hinner inte över nu. Har ni pasta någon? Hallå? Det finns där uppe. Jag har pasta. Adrian, du jag håller ju... Eller är det... Ja, det är Lucas. Så kolla, jag är pasta guy, jag är... Kan man inte kasta någon? Everything guy, tänker jag. Jaja. Du förstår vad jag menar. Ja, man kan inte kasta ut. Oh my god, 30 seconds. Oh no. Jag har den här. What if Fortnite is actually not Fortnite? Min... Kör. No. What nej. Ah, shit. Kom in, va? Jag vet inte. Vi måste ju ha pasta och skit. Jesper kom in, men vi kom inte in om något annat. Ja, men vi... Vänta, behöver du 600 någonting? Nej. Jag tror vi behöver 600, boys. Och vi har ingen pasta just nu. Jag tror vi behöver 599. 520. Vi har 599. 620. Okej, men det är väl bara att köra om då. Det är bara att köra om. Jag känner att vi behöver lite mer roller. Jag bara springer runt och undrar vad jag ska göra. Ja, men det är så är det. Eller nej, en resta. Med... Ja. Ja, du, alltså nu var vi nästan värre än förra gången. Nej, nu mycket går det bra. Värre. Oj, är vi nästan klara nu här? Ja. Det känns ju tryggt. Oh no. Are looking real sus. Real sus, yeah. Did you steal my Fortnite card? Vi har ju inte... Oj. Shit, vi kan typ klara här. Om vi har tallriken. Jesper. Bra. Kör. Bara spring. Nej! Jag tror inte vi hade tagit en nomen, whatever. Nej. Mycket en värld, det är inte... Så vi deliverade bara 7, alltså vi måste ju fokusera på det. Vi måste inte fokusera på resurser, bara fokusera på liksom orders. Ja, precis. När man vet vad man ska göra, då går man och gör det liksom. Man kollar upp, man vet vad man gör. Vi kan ju säga såhär, man ropar vad man ska göra. Ja. Man kan ju säga vad man ska göra. Jag gör pastan och köttbullarna, eller vad det är. Pasta och... Pastan. Eller vad är det? Pasta och köttet gör jag. Jag tar shrimp och fish. Eller hummer, vad är det nu en är? Kräfta. Man får lägga dem i stekpannan också när man Får man göra. Det känns bättre om man letar efter någonting. Ja. Mer än att man ska bara göra massa olika grejer ifall man behöver. Gör mer on delivery liksom. Ja, precis. Pasta däremot behöver jag helt enkelt. Men någon får ta fisken. Varför är det en freaking fire extinguisher? Sen, jag har en redo fisk här. Sen kan vi ta och sticka den. Jag tar med den här. Ja. Eller om du kan ta den om du vill. Ja, jag gör det. Fisk kött är... Det är mest värt, för det finns mest kött. Jag ser och det. Och pasta bara. Sådana. Det är bättre att ta bara kött och pasta än... Alla de tre. Den har jag. Mm.
Ja, ah, shit, vi har ingen pasta just nu. Lägger den någon där. Någon måste göra pasta. Det är någon som måste maina ja. Pasta. Jag kan vara den snubben. Jag kastar över massa pasta. Hur hamnar den där? Men varför lägger du all pasta överallt? Jag har inte så mycket pasta grejer bara. Nej. Eller såna här, vad heter det, kastruller. Sån, och sen så vi behöver... sådär. Shit, hallå den där in. Hallå då. Mer pasta. Någon använder det. Det låter bra. Nu skulle jag säga att vi gör det bättre. Ja, nu går det mycket bättre. Vi var där vi var bättre. Innan. Ja. Det, vi måste ha roller. Någon gör någon maträtt. Liksom. Nej, men bara man tar liksom deliveries istället för att actually ja, bara gå runt och göra massa random shit. Ja, det är sant. Om man kollar på vad vi behöver. Vilken bra idé. Mr. Jeans. Jag vet, jag är geni. Om man har en plan liksom. Inte bara måste gå in och göra massa random. Nu är vi här där vi hela var. Hela grunden kan ju rasa när som helst. Okej, vi har 611 nu och det är en minut. En dålig plan är bättre än en ingen plan, så att säga. Det är sant. Kanske vi har vunnit. Strax i alla fall. Nej, det, ja, vi alltså behöver vi, lite just mer. Just nu faktiskt. Är vi on fire. Ja, men alltså, vi kommer vinna. Ja. Vi har inte vunnit än, men... Beror på. You know. Det beror på om vi... Det är ju en minut kvar. Om vi är dåliga eller bra. Mm. Okej, vänta, jag har... Nu har vi vunnit, nu har vi... Ja, okej. Okej, det var bra. Om inte Jesper tycklar ner nu. Oh shit. Tänk så bara stanna den där, bara skit. Jag tar den. Så. Shitter. Amen. Easy! Ja, det där var easy alltså. Ja, det var så lätt liksom. First try. Ja, first try. Inte alls typ sjunde tryn. Ajajaj. Aj. Ja, det där var ju chill. Alltså, kan man inte typ så här skippa sista sekunderna? Det borde de lägga in. Eller typ att när man får max stjärnor så blir man klar. Eller något. Det borde de lägga in. Hejdå. Ja, hejdå. Oh yeah. Good. Det gick ju suveränt skulle jag säga. 10 deliveries. Oh, jag tryckte restart igen. Oh my god, jag är dum i huvudet. Det är lugnt. om jag ska trycka på continue så skulle det vara nice. Ja, just det. Precis som det. Ja. Vadå? Jesper gick och typ borta tänderna eller någonting. Jaja. Alltså, du är typ det större problemet. Ja, jag vet. En hel loading time till, liksom, tänkte. Aj, det är aj, så aj. Illa, alltså. Ja. Men det är ju Jesper tid att kolla på Snapchat, jag lovar så. Ja, det är sant. Oj, vilken bana är det nu, Lukas? Oj, oj, oj! Oh, nej. Och hidden bana. Hidden bana, så vidare. No. Kevin, nej. Vänta, okay, livade Jesper? Vänta, nej. Varför hyddar ni? Livar då? Jesper? Va? Jag försökte snappa Steam. En grabb här. Chop med... Jag försökte ta en bild. Du livade, vänta. På mitt hår. Vänta, varför livade du, Jesper? Vad hände? Jag blev kickad, står det. This session is no longer available. What? Jaha. Okidoki, vi är tillbaka nu efter lite... Technical difficulties. Och som ni ser så är Jesper röd. Ja. Köp aldrig det här spelet. Nej, gör inte det. Ni får det gratis på Epic. Ja. Så men Lucas är grön. Lucas är grön, Jesper är röd. Nu kör vi hidden level nummer 2, Kevin 2. 720 poäng. Det är rätt mycket. Jag tror vi kommer få problem med det här. Var det spelet det var en bil som tutade? Jag tror det. Så det här är alltså... Ja, men det är typ det vi gjorde förra. Ja, men det är Steam. Alltså, det är förra. Det vi gjorde. Ja. Ja. Fast nu är det nog fisk okay. Och morötter och grejer. Oj, oj, oj. Oj, oj. Now we're talking. Okej. Okay, jag har fokus på fisk. Bara fokusera på en viss maträtt. Som nu måste jag. Mm. Jag är fiskare. Lite fishy nästan. Måste hacka den, eller rör ut? Ja, jag fattar inte.
Du ska, du ska lägga in den i de här grejerna först. Man ska mixa den med flor också, eller? Ja. Flower menar. Vad händer? Någon dör. Kanske. Imorgon. Vi kommer ju inte klara det här. Jo. Det här vet du, det här är chill. Nej, det är 48 poäng på... Jag fattar inte, sätter man in den här först och sen sätter man in... Du sätter in först i den här skålen. Och den här är inte ens på plattan. Men bro, what the f... Oh, oh my. Alltså, försök inte flytta de här grejerna. Ta gärna grejerna till dem istället så vi inte lägger... Jag försöker, men han vill ju inte. Jaha. Jag kan inte lägga in den där, jag måste lägga in först. Dem först i de här skålarna här uppe. De här... Ja. Oh, just det. Så var det. Ja. Yeah. Så var det faktiskt. Här tog jag, nice. Vad händer? Ta den där. Eller är den inte klar? Kom igen. Jag tror inte vi behöver så jättemycket fisk just nu, bara som vet. Är det någon som diskar eller blir det automatiskt? Nej, det var Jesper som diskar. Ja, ah, gött. Ja, just det, vi kan säga att jag är grön nu. Jag är Luken, då här är grön. Ja, jag sa det. Ja, han sa det. Ja. Okej, jag kanske bara är döv. Ja. Men det är jag van. Ja, jag vet. Jo, vi hinner här. Det här klart. Vad är det här? Är det här går hyfsat okej nog, skulle jag vilja säga. Ja, inte helt hemskt. Förutom att vi har typ skitstora problem, men det... Shit happens. Dude! Bra. Vi har dock en minut kvar, så det här är ju... Hyfsat chill, skulle jag vilja säga. Hur mycket skulle vi ha? 600? 720. Ah. Det är ju... Det är lite uff, men... Oh. Vi failar den där shit. Till exempel, men det är lugnt, det är lugnt. Men, oh my god. Okej, vi behöver kött nästa gång. Kött och flour. Jag fixar kött. Mm. Vänta, flyttas disken av ändå? Ja, vi behöver 720, det är 30 sekunder kvar. Ja, men det är möjligt, det är möjligt. Ja! Nu har vi 580 i nu vill du inte sätta in. Vi behöver... mycket. Jag är dumma då. Jag tror inte vi kommer klara hemma. Nej. Verkar inte så. Jag tror det var 600, jag tror inte det var 700. Det var 700, jag är rätt säker. Det var 720. 100%. Alltså, vi är så nära alltså. Jag som var 50 kronor. Ja, jag vann. Shit. Ja, ge mig 50. Langa 50. Jag tror aldrig jag gick med på. Ja, men vi kör om. Vi sätter den nästa gång. Förhoppningsvis. Det som gör så ont är att vi hade nästan klarat det om vi inte hade failat den där ordern. Vilken morot behöver vi där, perfekt. Med disk har du gjort. Ja, kör vi behöver en till fisk. Vi behöver en till fisk. Ja, jag gör en till fisk då. Den får bli klar. Oh my god, so intense. Så intense, man. Tallrik. Ja, vi måste diska eller nu. Ta den. Oj. Den. Fast vad behöver vi? Måste ha någonting i. Vi kan ju inte ha det. Vad behöver vi? Vi är klara. Vi är klara, boys. Nej, vi är klara. Med en minut kvar, med en minut! What? Oh my god, det där var sjukt. Klatsch. Där är sjukt. Nej, inte ens klatsch. Det var bara... Vi wreckade den här banan. Låt den explodera. Men vi kan ju försöka sätta world record. Nej, gör det, ja, gör det, world gör record. Nej, vi kan kolla world record på den här banan. Det är extremt sjukt. Låt den explodera, oh my god. Det blir ju kul. Nej. Tror du jag låter det explodera? Nej, det här var ju bra. Vi löste det. Du skulle bara våga. Du
Kan du, den här kunde bara låten. Ja. Våga. Nej! Ah, shit alltså, det där var... Ja, det där var otur. Perfect freeze frame också, precis. Orders failed, noll. Gött. Yes! Ska vi köra den 2-3 så gör vi 3 banor om per avsnitt. Alltså, vi har gjort 3 banor nu. Jo, vi har inte kommit till 3 mainline-banan. Det är sant, men jag vill sova. Så. Men den här kommer vara lätt, den här kommer vara lätt. Tror du det? Kommer vara lätt. Ja, det tror jag. Tänk om det börjar bli svårt nu. 2-2 var ju inte svår. Okej. Vi kör. Ban 2-3. 480, bam, det här blir easy-peasy. Just det, 2-2 var ju skitsvår. Det var ju den vi gjorde om massa gånger. Oh, yikes. Oh, well, nu kör vi. Nu kör vi. Ready, go! Okej, Jesper, lycka till av åtta. Oj. Svamp och allt möjligt nu. Ja, oh, vänta, ska vi ligga? Nej, över vad är det? Oss, ja. Vad är det här då? Ingen vet. Är det där som vi kan lägga till honom och de kan... Ja, du måste supplya oss, Jesper. Tack. Men det är ett lätt jobb för Jesper. Ja. Perfekt, nu går det riktigt bra. Du kan hugga saker själv också, Jesper, där nere, som du ser. Ja. Sen tror jag... Kan jag kasta den här? Nej. Ja, jag ska lägga... Ja, så färdig rätten lägger vi där nere. Jag fixar det. Så du, ser du dem där nere, Jesper? Hos oss på vår sida? Ja. Japp. Härligt. Ej, man kan ju stjäla! Ja, svamp här. Så. Där är tallrikarna, ser du? Man kan ju stjäla lite. Oh shit, Jesper får ju tallrikarna, eller? Ja, han är redo på det. Han vet. Okej, det är bra. Jaha, jag trodde jag stal rätten. Du måste ha mer. Jag tror inte det kommer vara så svårt. Jag fixar svamp, du kan kött. Det är bra, perfekt. Pasta behöver nu, Jesper. Tack, ja, tack. Kör. Tallrikar. Oj då. Oj. Aj. Ja, det tror jag. Ta maträtterna först, ja. Jag får bara typ ställa undan här. Tallrikar, Jesper. Ja, vi behöver tallrikarna jättesnabbt. Tallrikar, Jesper! Oh, där! Tala, bara köra. Ja, just vi måste vänta på nästa runda. Ja, nej, vi är körda, boys. Fast det är typ 1,40 kvar, så det är nog lugnt, men... Du får ju lägga tallrikarna, vet du, här på, för jag tror inte man kan kasta dem. Vi är typ körda. Det är lite F, men det... Vi får göra klart allt som behövs göra klart, men vi har typ allt. Lägg på tallriken här nere nu. Där. Allt. Kan vi göra något så länge? Jag vet inte. Bara kör snabbt. Vi behöver egentligen bara lägga den. Det går inte. Nej, det går nog inte. Okej, okay, whatever. Så, ja, det räcker. Vi har bara 2 färdiga. Ja, gött. Det är bra. Bra kämpat. Typ. Mm. Nu kör vi. Hur är det action time? Så, lägger ni den där. Ta den här. Okej, vi har ingen mer. Nej, jag vet. Lägg ner den där. Ah, shit. Jag måste ställa ner. Vi är on fire just nu. Nej, det är väl inte. Nej, det är väl inte. Jag råkar slänga lite kött här. Vänta, va? Ja, men det händer. Lägg tallriken. Ja. Det är bra. Har vi mer tallrikar, eller? Vi har en till här. Perfekt. Hade vi någon... Ja, den är, precis. Oj, du måste få över dem. Okej, om du kan få över dem, om du kan få in dem nu, Jesper. Då är det... med Gusta. Så. Oh, den där är svår. Ja, du kan få den, nice. Jag vet inte om det där räcker. Jag tror vi började 520 om jag ska vara ärlig. Men... Det får göra. Ja. Tänk om det är 520 nu. Ah, det är lugnt! Det är gott, gött. Det är gött. Okej, nu får jag sova. Antagligen. Ja, typ om kontinu snälla. Alltså, oh my god. Ja, så... Oj, loading screen, ja. Så, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade det här avsnittet så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Vi ska köra 2-4 och kanske resten av värld 2 troligtvis. Så ja, hejdå! Hejdå! Over there! Tjena.